Sara Valkrona. Ingen billig tjej. Ja, vad härligt. Ja, härligt. Alltså det tycker jag är stort. Det är liksom målet på något sätt. Om man gör en sån här grej att frammana en ande utan att kopiera. Och liksom man, att vara sig själv, men att det finns en är av någonting stort som där liksom ligger en varm boll bakom. Lysande framställning. Min to me, Sara Valkrona. Härligt. Nu börjar vi komma fram emot beboppen så småningom. Den frodades i början av 40-talet. Det finns inte så mycket inspelningar, för det var ju en... det gick inte att göra skivor, för allt det material som man gjorde skivor på gick till krigsindustrin. Lite finns det, såna här privatupptagningar från jam sessions och så vidare som är återutgivna på skiva, eller som är utgivna på skiva, och det är fantastiskt att lyssna på. Och här fanns många unga killar och tjejer som mesta då sjöng, men det fanns även faktiskt pianister och kvinnliga pianister som spelade bebop redan då, Mary Lou Williams till exempel. Men det var två föregångsfigurer, Charlie Parker och Dizzy Gillespie. Och Charlie Parker kom från Jerry McCrans band i Kansas City, och så småningom så kom båda med som ungtuppar i Earl Hines, mycket populära storband. Så småningom satte de ihop smågrupper och kvartetter och gjorde fantastiska inspelningar från mitten på 40-talet och framåt. Och den här första beboppen var väldigt speciell och kom sen då att liksom rundas av. Och det kom en motrörelse som heter Cool, och sen så småningom så mynnar de där ute i varandra, och man brukar kalla det för mainstream så småningom. Som till exempel Stan Getz kom från Cool-skolan, och en sån som Don Byas, Sonny Rollins kom från det här bebop-hållet. Men sen så småningom så möttes det där och blev liksom, ska vi säga, vanlig jazz av det hela. Charlie Parker hade en intressant, han hade ett intressant tänkande. För han gillade de här gamla låtarna. Han älskade de här swingmusikerna och var väldigt gärna tillsammans med dem. Men hade ett lite annat tonspråk och lite annan rytmik och lite andra idéer. Så han gjorde nya melodier på de gamla harmoniföljderna. Det här var ju fiffigt. På så sätt så skapar man liksom en atmosfär som sen passar överens med ens improvisationer. Dessutom så får man royalties för låten. För att royalties, det är så att man får ersättning för att ens låt spelas. Den ges inte till en harmoniföljd eller musikalisk form, utan den ges till en melodi. Så sätter man en ny melodi på till exempel den här gamla klassiken What is this thing called love? En skön gammal Cole Porter-melodi som Parker älskade. Gjorde han en ny melodi som heter Hot House. Då fick han själv royalties. Där fanns till exempel pianisten Bud Powell. Fantastisk kille som dog alldeles för tidigt. Jag ska ta och göra lite grann åt Bud Powell-hållet på den här låten. Och först ska jag då visa hur What is this thing called love går. Och sen så ska jag visa hur den här Hot House går. Och det är rätt listigt. Alltså ursprungsmelodin, den är ganska harmonisk. Låt oss säga. Jaha, jag vill jävla svårt. Och så samma sak igen. Och så kommer ett stick då, som vi kallar det. Och så samma melodi tillbaks igen. Parker gjorde då, det var mycket kromatiskt, det var halvtonsförflyttningar och nya intervaller, nya klanger, minusfemmer och lite majmålsjur och sånt där. Så hans tappning låter så här. Det är rätt festligt. Så nu känner jag igen de där låtarna. Nu ska jag ta göra lite med fantasi och jobba på det här. Vad kul vi har det. Thank you.
Tack.